Ora väiset i sina södra delar en urgammal bygd. Stenålders fynd, det vill säga stenyxor som hittats i Komossa och Brännars, visar på bosättning som går tillbaka omkring 4000 år. Kommunens vapen med stångjärnshammaren och de två kanonkulorna med gyllene lågor syftar på järnhanteringen med Kimobruk och slaget i Oravais. Havsviken som skjuter in mot land från Bottenviken har bosättningen i kyrkbyn vuxit fram. Och från kyrkbacken har man inför österbottniska förhållanden vacker utsikt över 2 mil havsvid och skogklädd skärgård. Som ligger mittemellan Vasa och Jakobstad har riksväg 8 som trafikpulsåder. En livlig busstrafik skapad av bussfirman Hallin och Trose har med 43 dagliga bussturer både norrut, söder och österut skapat ett för landsbygden livligt och aktivt trafikcentrum. Och den resande allmänheten har här tillfälle att på restaurangen få både mat och dryck. Vid motellet finns också en bevakad campingplats och därjämte har kommunen under flera år haft i ordning ställt ett avgiftsfritt campingområde ute vid slagfältet. Kimmaby utbryder sig kommunens största sammanhängande jordbruksområde och här möter oss minnena av den gamla järnhanteringen vid Kimmabruk. Många gamla gårdar har ett vackert idylliskt läge vid Kimmaå, som till exempel i Baggas, och gamla björkalléer dels vid vägarna, dels vid gårdarna, till exempel i Brännarsby, vittnar om gammal bygdekultur. Vid fjärrsidan i kyrkbyn fångas resenärens blick under sommaren av en vykorts vackra bild av fjärden med grönskande holmar och vackra näckrosor i fjärdsbäcken. Byn Karvat har numera kommit på sidan av stora landsvägen sedan den gamla krokiga vägen över Karvatskogen blivit ombyggd till rak väg. Byns befolkning är jordbrukare och goda skogar ger möjligheter till vinterarbeten och tryggare inkomster. Till Karvat är ju som bekant
anknutet berättelsen om björken och kärnan. Det sägs ju att Topelius hade uppslaget i berättelsen just från Karvat och länge stod på Ulvis gård, den björk genom vars grenar de två barnen i berättelsen såg kärnan och de kände igen hemgården. Kommunalförvaltningen har sitt säte i kyrkbyn. Så som särskilt märkligt är att Oravais från år 1915 har kommunalfullmäktige institutionen som beslutande organ. Kommunalstämman beslöt nämligen i september 1914 att fullmäktige skulle införas. Stämman valde också den första fullmäktige församlingen. Oravais blev därmed den andra av svenska Österbottens kommuner som övergick från kommunalstämma till fullmäktige. En sekreterare antogs och han fick ensam sköta alla angelägenheter såsom protokollbokföring, skriftväxlingar, utskrivning av debetsedlar, handha uppbörden av kommunalskatten, sköta bokföringen och redovisningarna. Men kansliarbetet var ju inte då så vidlyftigt som nu. Snart blev arbetet inom kommunalförvaltningen så omfattande att det fordrades bättre lokaler och fler heltidsanställda personer. Folkskoldistrikten i kommunen omfattar i stort sett byenheterna. Kyrkby folkskola, vars elever vi ser leka ute på planen, grundades som den första i kommunen år 1879. Två år senare tillkom på privat initiativ Kimos skola, Oxgangar, Omossa, Brännars, Stubbrös och Karvat fick så i tur och ordning skolor. Den första skoldistriktsindelningen uppgjordes år 1899 och kommunen indelades då i 7 skoldistrikt. Varje skoldistrikt omfattade i stort sett byenheterna. Elevantalet har i allmänhet varit tillräckligt för de skolformer som planerats, men en nedgång i elevantalet bebådar indragning av lärartjänster, ja till och med skolor, och de mindre byarnas skolhus står en vacker dag tomma. För framtiden planeras hela kommunen till ett skoldistrikt med en centralskola i kyrkbyn. Här ser vi slöjd och handarbete i Kimos skola i full gång. Kumossa skola, som har det nyaste skolhuset i kommunen, ser vi en lektion i skrivning och teckning. Thank you.
I Stubrörsl har man just nu rast med lekar. Och i Karvat har läraren samlat eleverna till en lektion ute i det fria. Skriftskolungdomen har slagit sig ner på berget i församlingshemmet för en lektion ute i det fria. Konfirmationen är alltid en stor högtid med stor anslutning från konfirmandernas anhöriga och allmänheten. Många åkrar har brutits ur stenbunden mark. Långa stengärden i till exempel Brännars och Oxgångar vittnar om stor odlarmöda. Även om mekaniska hjälpmedel kom till användning fordrade särskilt för att den mänskliga arbetskraften fick sätta in som vi ser här på Nyåkan i Kyrkby. Oravaisbon följer med sin tid vad beträffar maskiner, redskap och metoder. Hästarnas för så tunga arbete har numera övertagits av traktorerna och varje jordbrukare har sin egen traktor. Moderna redskap gör att jordbruksarbetet går lättare och snabbare och jordbruket som bedrivs i förening med boskapsskötseln binder inte mera så många personer som förr vid hemmanen. Jordbruksmetoderna har naturligtvis förändrats. Någon gång kan man få se prov på äldre arbetssätt vid sådd och skörd, men dessa har alltmer fått vika för moderna metoder. I Seiplax får vi se prov på sådd för hand ur den så kallade vackan, men radsåningsmaskinerna har, som här i Ånes och Chimo, övertagit sådden. Thank you.
Odlingsväxterna på hemmarna är de vanliga, nämligen våra sädesslag, hö och potatis. Men här och där ser man försök med specialodlingar, till exempel ryps som vi ser här vid fabriken. Även om traktorerna har fått överta det mesta av de tunga körslorna håller bonden hästen för lättare körslor. Många anser hästen alltjämt oumbärlig i en bondgård. Många gårdar har utmärkta kreatursbesättningar som var produktionen vid kommer vunnit ett gott rykte runt om i bygderna. Här vill Hauravais fabriks högklassiga kreatursbesättningar varit goda föredömen och man har tidigt insett betydelsen av ett målmedvetet kontroll- och avelsarbete. Konsten att skära den mognade seden för hand som vi ser här på mindre åkerteg i Chimo faller snart ur minnet. Källbindarna kom för att spara många trötta ryggar och numera är det endast mindre obekväma tegar som tagits med skäran. Källbindaren går ju så likande lätt som här i Kumosa och Chimo. Men självbindaren som visserligen tjänar troget i de flesta gårdar trängs undan av skörda tröskorna, vilka i de flesta fall anskaffats av några bönder gemensamt.
Där inte skördetröskorna ryckt in sköter tröskverken tröskningen av seden sedan den fått lufttorka på åkern. Och endast jämförelsevis få personer behövs för tröskningen som vi ser bland annat i Perus i Chimo och i Kumossa. Moderna torkinrättningar sköter sedan om att seden torkas och gör det stugligt för lagring. Potatisodlingen är en viktig del av jordbruket i socknen. Att de unga tagit sig anspråk för medhjälp i sättningen tycks inte alls göra dem ledsna. Här får de vara med och göra nytta. Upptagningen på hösten var ju förr ett långsamt och tröttande arbete då all potatis greftades upp för hand. Nu har också detta arbete blivit lättare tack vare moderna upptagningsmaskiner av olika slag. Den för både hästar och karar så slitsamma och tunga höstplöjningen har underlättat tack vare moderna maskiner. Traktorerna knattrar och brummar nu ute på åkrarna och Polle får gå ledig och höra på. Om uppfödning av hästar inte är så helt vanlig kan man stundom få se den idylliska bilden av småpojkar som leker med lillpölet såsom här i Antus i Chimo. Skogsavverkningarna är ett viktigt led i bondens hushållning. Årligen tagas ut ur skogarna hushållsvirka och ved för gårdens behov, men också saluvirket i betydande värden. Det är främst pappersved och stock som avverkas till salu. Skogsägarna har insett betydelsen av en rationell skogsvård och där vi har fabriken föregått med gott exempel. Under vårvintern kantas många bivägar av ansenliga virkesupplag som under sommaren töms. Thank you.
färgförbindelse med Oxganga by och den övriga skärgården har upprätthållits med en handdriven färg över Hällnässund. Färgförbindelsen var långsam och besvärlig, särskilt under medföras tider. En bro över Hällnässund och en annan över Sparva och Sund har givit Oxganga och skärgården en fast landsvägsförbindelse och därmed undanröjt den mångfald av olägenheter som den gamla färgtrafiken innebar. Vid Sparva och Sund ligger flera av Oxgangabornas båthus och byns gårdar skymta mellan lövskogsklädda strandlidar. De odlade åkerarealerna är jämförelsevis små och marken är stenbunden som den ofta är i skärgården. Vinterarbeten i skogarna och fiske under våren och sommaren ger arbete vid sidan om jordbruket. Fisket har gått tillbaka men minkskötseln har fått flera utövare. Heplotsund vid Oxganga landet har av ålder varit en rätt livligt besökt hamnplats för utköpning av rundvirke. Sålunda uppgav lotsarna på Stubbens lotsplats att av 93 lotsningar under en säsong hade 2/3 hjälpt fartyg för lastning i Heplotsund. Utköpningen har dock minskat sedan cellulosaindustrin framträtt som uppköpare av skogsprodukterna i trakten.
Jordbruket har ju alltid sysselsatt flertalet av kommunens innebyggare, men det ekonomiska livet i kommunen har på ett märkligt sätt präglats av Kimmobruk, Åravais klädesfabrik. År 1703 grundade dåvarande ägaren av Åravais bruk i Storsjö ett järnbruk vid Kimmo i Åravais. Här hade man tillgång till vattenkraft, barrskogarna gav möjligheter till kolbränning och myrmalm hoppades man kunna få fram från moss- och myrmarkerna i omgivningen. Myrmalmen blev en besvikelse och man fick lov att inköpa malm från Sverige, bland annat från gruvor på Utö i Roslagen. Men Kimmobruk upplevde en storhetstid då man härifrån utköpade järnvaror som var av så god kvalitet att de på den utländska marknaden såldes till bättre pris än varor från andra bruk i Finland. Men bruksdriften kunde inte hållas igång och i början av 1880-talet utsmiddes det sista järnet på Kimmobruk och av järnbruket finns nu endast ruinerna kvar. Bruket inrättade också en såg och kvarn som vardera drevs med vattenkraft. Kimmobruk anlade vid åns nederlopp närmare kusten en masugn år 1725. När järnbruket upphörde inköptes masugnsområdet med anläggningar, jord och skog av köpman Evert Holmberg i Vasa. Han inrättade här ett halsduks- och bandväveri och från denna enkla början utvecklades Åravais klädesfabrik som i denna dag en livskraftig industri och utövar ett betydelsefullt inflytande på kommunens ekonomiska och sociala liv. Genom moderniseringar har tygtillverkningen effektiviserats och populära varor spridas i hela Norden, ja till och med till Amerika. I fabriken är detta nu cirka 370 personer anställda. Tidigare drev fabriken ett omfattande jordbruk med boskapsskötsel där man höll omkring 100 mjölkande kor. Jordbruket drivs numera som kreaturslöst. Thank you.
Den äldsta bosättningen i Åravägs grupperade sig tydligen runt Röjkas träsk. Stenåldersfynd från dessa trakter upplyser härom. Gårdar, vägar, träd och planteringar här bär också vittne om gammal odling och bygdekultur. Vid en förhärjande eldsvåda i Keskis den 8 juni 1956 nedbrann många gårdar, vilket medförde nybyggnader och ett nyskifte föranledde utflyttningar från de täta gårdsgrupperna, varför de nya gårdarna nu står spridda över slätten. Ända sedan år 1878 har krukmakeri bedrivits i Keskis, då kakelugnsmakaren Erik Larsson Fagerholm av kommunalstämman beviljades rätt att idka kakelugnsmakeri. Dock bör han till kommunen betala möjligen påförd skatt. Leran var av god kvalitet och lerfat och krukor av olika slag som tillverkats här har haft god åtgång. Byggelsen har under årens lopp förändrats. I den mån gårdarna blivit i behov av reparationer har moderniseringar genomförts och där nya gårdar byggts har dessa gjorts enligt moderna typer. Men fortfarande ser man gårdar av den för så vanliga typen i byggen, till exempel vid Gammelgårds i Kimo där gårdsplanen är kringbyggd av storstuga, lillstuga, lider, stall och fehus. Eller som vid Reinhållbacka i Kyrkbyn, där man i storstugan bevarat den gamla inredningen med öppen spis, högsäng med kärlhylla och så vidare. Här har man också en förnäm samling av kulor från Åravägs slagfält. Åravägs har fått sitt namn inskrivet i Fäderneslandets historia genom det bekanta slaget här den 14 september 1808. Varje sommar besöker turistgrupper slagfältet för att vid minnesstunden bekanta sig med händelseförloppet här. Den 14 september 1958 hölls en talrikt besökt minnesfest med anledning av 150-årsdagen av slaget.
Vi minnes stolen uppvaktade gäster från truppförband i Sverige, från förband som är arvtagare till Österbottens Savolax-bataljoner och karelska jägarna i vårt land, ättlingar till Adlercreutz och von Schwerin, företrädare för kommunen, landskapsförbundet med flera. Orava-Väisä på grund av sitt centrala läge ofta samlingsplats för större festligheter. Särskilt ungdomar samlar kärna här till sina sommarfester. Sång- och musikförbundet återkommer också med jämna mellanrum med fester. Ungdomsföreningens pavillong uppe på Åsen vid vägen till slagfältet ligger dominerande och med en vykortsvacker utsikt över fjärdar, holmar och sund. Paviljongen där sångarna denna gång samlats är ungdomens särskilda samlingsplats under somrarna. Och vid midsommarvakorna, som av ungdomsringen ordnas vartannat år, samlas många tusental till fest.
Föreningen Folkhälsans filialavdelning i Åravajs har särskilt vårdat sig om simkunnighetens befrämjande bland de unga. Regelbundet har varje sommar ordnats simkurser i olika byarna och anslutningen har varit glädjande stor. Höjdpunkten är simuppvisningen och promotionen som vid siminrättningen i Kyrkbyn avslutar kurserna. Allmänheten visar sin uppskattning genom att samlas talrikt till dessa avslutningstillfällen. För idkande av sommaridrott har Åravajs ungdomen särskilt goda möjligheter. Den av Åravajs fabrik i ordning ställda idrottsplanen har ställts till idrottsföreningens förfogande och här erbjuds utmärkta möjligheter för en idrottsintresserad i träning och tävlingar. Här anordnas också ofta både klubb- och distriktstävlingar och kommunens folkskolor samlas årligen till inbördes tävlingar. I flera tillfällen har ortens ungdomar hävdat sig väl i tävlingarna.